Hej! Hej och välkommen till Didiers Garage. Mitt namn är Danny. Idag är vi tillbaka på den här fyrhjulingen CF Motor CF 500 2012. Som ja, vi har gjort en film på den förut. Och är ni nyfikna på den, var vi går igenom för gasen. För den har inte varit startat på ganska många år. Och vi felsökte. Då ligger en länk uppe här nu. Men jag pratade lite om växlarna på den här modellen i före filmen. Och det är väl lite grann det vi ska kika på idag. Och se om vi kan få det till att funka lite bättre. För att det är ju en, om man ska i backen, då måste man trycka ner fotbromsen. För att man ska kunna få i växlarna. Och det går ganska hårt när man ska i med den. Man måste dra ganska hårt. Och lika när man växlar. Ja, ifrån hög till låg och sen tillbaka till neutral, då visar instrumentbrädan fel. Så det är någonting som inte funkar det emellan. Så jag tänkte att vi kollar väl över och ser om vi kan få det till att funka lite bättre än som det är nu. För nu är den svårväxlad på, ja, ingenting stämmer riktigt. Och gillar du filmen? Glöm inte bort att ge den en tumme upp. Men vi slår en liten snabbkik och sen kör vi igång. Ja, kom igen. Jopp, och en liten kik på fyrhjulingen. Ni som inte har sett den förr. Det är som sagt en CF Motor in 2012. Väldigt tjusig maskin. Tyckte jag. Och det var ju förgasen vi hade isär före filmen och kolla, vi skruvade ju tändstiftet som var jättesvårt att komma åt. Och jag visste väl bensinen lite före gången, men nu har det fått stått en stund. Lite längre tid, så nu ser man tydligt att det är vatten i botten fyllt med smuts runt omkring. Och sen pratar jag om förgasaren. Var man ställer in tomgången. Den sitter här. När man snurrar på den. Då höjer man tomgången. Eller sänker tomgången. Det var någon som funderade på hur den funkar. Men den sitter ju på sidan. Så där så kan man ta en skruvmejsel. Och ställa tomgången på den. Om den går för högt eller för lågt. Man ska bara hålla koll på så inte gasvajan är denna spänt. Det ska vara lite slag i den. Då kan man ställa tomgången. Annars så måste man skruva på den här. För att korta ner höljet lite så vajan blir längre. Men det var ju originalförgasaren som de tog bort. För den var sönderskruvat. Jag ser egentligen ingen större fel på den. Men nu har jag inte kollat på membranen heller. Men som det ser ut så här. Då skulle man kunna använda den. Men det sitter ju nu på fyrhjulingen för, ja, det är kanske 5-6 år sedan de satt dit den som jag förstod. Men ja, vi kollar väl lite på. Nej, vi provstartar den, för nu har den stått i, ja, i 4-5 dagar. Så vi provstartar. Ja, jag tror som sagt fortfarande det är bensin kvar i förgasaren. Men vi provar nu med fotbromsen på med lite tjock. Startar det dig? Sänka tomgången lite. Ta provgasen lite.
fungera hur bra som helst. Men vi kollar på den här grejen, var man måste trycka ner fotbromsen för att kunna få i backen. För då måste man trycka jättehårt på fotbromsen för att lyckas. Så vi kollar på den först. Sen kollar vi på det andra problemet med att växlarna inte stämmer överens med det som visas på instrumentbrädan. Men vi börjar med det. Kom igen! Sen får vi se om jag kan visa vad jag menar. Jag lägger väl upp och sitta här på maskinen. På något vis som jag kan hitta något bra ställe att sitta. Om man ska framåt, den går i. Men ska man i med backen, då låser den så. Då måste man trampa ner fotbromsen. Och man måste trampa ganska hårt. Sen går den i. Gör den. Och sen när man ska ut med den igen, då måste man trampa väldigt hårt. Sen åker den ut. Så nu när jag inte trampar, då är den låst. Så inte man kommer i backen när man kör. Och sen ser ni att jag kanske ska slå på tändningen. Nu är den i neutral. Men det visar sig ingenting där. Sen, nu är vi i hög. Och det stämmer, så går jag tillbaks till neutral. Då måste man, den hittar inte neutral där. Då måste man trampa ner bromsen. Och gå lite grann förbi. Sen går neutralen i. Men vi tittar på den först. Varför den går så tungt. Och då har du ju. Nu är avgåssystemet lite hett. Här har du bromsen som kommer därifrån, vill jag påminna om. Sen har du bromsljuskontakten. Vajern som sitter här. Den går bort dit. Så när du trycker ner fotbromsen, där drar den ner vajern lite. Så det måste vi göra den lite längre. Själva höljet, så vajern blir kortare. Men vi provar att justera. Prova och justera och se om vi kan göra någonting åt det. Nu får vi se. För justerar man den för långt här, då blir det bara att man inte behöver att trycka ner bromsen för att få i växeln. Men det kan ju vara bra att ha lite i alla fall. Jag fick löst den. Då vrider jag lite här då. Då vrider jag ett varv till att börja med. Och vi ser. Den går fortfarande inte i växel. Då trampar ni fotbromsen normalt. Nej, jag måste fortfarande trycka ganska hårt. Jag vill nu ha den lite till. Sen jag kan vrida här. Nu är vi uppe på två varv. Sen trycker jag ner fotbromsen normalt. Ja. Ett halvt varv till tror jag. Då provar vi. Den går fortfarande i, inte i. Trampar vi nu. Och man måste trycka ner lite grann. Det känns mycket, mycket bättre det gör det. Ja, då får vi säga att dra åt lite. Och så får vi säga att den delen är klar.
Om jag kommer åt här och kan... Jag vet inte hur bra ni ser, men ser ni ingenting, då får ni ursäkta mig. Jag har svårt att se själv. Sen när man ser till att dra åt ordentligt så är inte den här lossa. Så där. Det funkar det som det ska. Låt oss se. Trycka ner. Oh ja. Och sen släpper jag fotbromsen. Ja, det var ju lätt fixat den delen. Sen är det den här. Som är intressant nu. Nu är den i neutral. Nu är den i hög. Och den går inte längre bakåt. Men man kan göra så här. Då går den i neutral. Så att den här stången som sitter här emellan. Den ska isär. Men det ser ut som den är ganska långt utskruvat allaredan. Ja, den satt inte ens fast. Gör den inte. Vi skruvar isär den lite. Bara för att se. 1,5 varv. Så får vi se. Hög och neutral. Och låg. Ja. Det som jag tror det är att armen som sitter här ska iväg en kugg. Så inte de här. Är isärdraget ligger den som sitter där. Där sitter den. För de är isärdraget jättelångt. Och det som finns risk för när man drar åt dem här nu. Det är att gängarna släpper in i här. Och sen tappar man dem helt. Men för att kunna flytta på det där. Då måste vi bort med den här. Så vi tar bort den här lite snabbt. Sen får vi titta hur det ser ut. Ja, då får vi se. Jag tror någon har varit här för också för det fattas en skruv där. Den här skruven sitter inte ådraget eller draget i botten. Så det har definitivt varit någon här för. Men vi tar isär och tittar vad de har gjort. Det ser det ut som sitta. Där sitter det faktiskt en. Men här sitter det in med en större skalle. Japp. Ja. Får vi se då. Nu är den här lös i alla fall. Så. Då får vi se. Vi stänger av tändningen så länge. Här vet vi att vi är i neutral. Här vet vi att vi är i neutral. För det säger den där. Och det har med den att göra. Då ser vi om ni ser någonting. Då försöker vi att se om det går att ta lös den här. Om den vill det. Jag tror att skruven ska ut på den här. För att få lös den. Japp. Sen drar vi den här stången så den går ihop ganska mycket. Vi kan ställa åt båda hållen. Ett varv. Två varv. Tre varv. Sen känner vi om den går på. Det passar den.
Prå på kuggen bredvid. Prova jag kolla nu då. Neutral. Nu är den i hög. Och den växlar bra där nere. Så går vi tillbaks till neutral. Då ska den alltså, oj, lite grann ditåt. Då kan vi skruva isär den lite. Så provar vi igen. Hög. Tillbaka till neutral. Jag tror att det är lättare när ni sitter här. Det är lite mycket att hålla reda på alltihop samtidigt här. Jag ska försöka så ni ser lite bättre. Det ska gå på lite till skadan, inte jo. Där. Där har vi låg. Det är nu lite glapp i den här kulan också. Och vi ser om vi kom för långt fram. Nu är den i hög. Neutral. Prova och dra åt den där. Se om det blev något bättre. Nu har vi ju i alla fall flyttat den så vi kände lite gänga. Det känns som det är bättre där. Jag provar på fyrhjulingen. Då får vi se då. Det är mjukt och skönt att sitta här. Jag tror det är för det är lite glapp i kulan som sitter. Men den är ju bättre än vad den var i alla fall. Sen blir det väl kanske lite lättare när motorn snurrar sen. Det drar vi åt det. Sen får det vara. Sen är det ett märke här på från 6 mm som man kan hålla i det. Gäller dem att känna när den sitter bra. Och sen drar vi åt. Bara kan kulan röra sig. Sen får vi se. Det var ett fel. 8 mm den. Den var där. Ser vi till den där åtdraget. Så där ja. Då får vi se om det funkar nu när jag har dragit åt. Hopp, det ramlar ner lite skruv på golvet. Nu har jag dragit åt där. Och dragit åt där. Så får vi se. Nu är den i neutral. Och jag trampar ner fotbromsen. Så provar vi att gå upp där. Sen längst ner. Parkering. Visas det. Men den går väldigt tungt ner dit. Men jag tror det är för att den ska hålla ner fotbromsen. Så bromsen ligger i. Det är därför det går tungt. Det är precis detsamma som när man trampar på pedalen. Men där trampar ni pedalen.
neutral, hög och låg. Det är nog det bästa jag kan få det till just nu i alla fall. Så det känns ju som vi kan plocka ihop den här sidan igen. Vi är ju klara här och har gjort den justering vi kan. Så att vi plockar ihop. Vi ser så inte det tar i någonting. Ska gå dit utan att behöva att dra någonting. Se, de här som är svårast. Om man inte ser någonting. Så vi kan lyckas med det här då. I alla fall så de tar gänga. Oh ja. Så där ja. Ja, då tyckte jag faktiskt att vi kan plocka ihop lite igen. Vi ska väl på med skyddet som sitter här och sen på med tanken. Jag tror att alltihop ska funka så vi kan ta en provtur. Det tyckte vi ska göra. Den här tyckte jag inte alls den låg något bra där. Där ligger den lite bättre, inte mot motorn. Om man skulle ha dragit ett band runt här för att hålla upp den ifrån motorn. Jag tror jag gör det. Så vi kan lyckas få det på något bra ställe så inte vi klämmer fast någonting annat. Bara kabelhärvan här. Få upp den från motorn. Så där nu. Sitter den inte i vägen för växelarmen. Och den ligger inte mot förgasaren. Den ligger inte mot motorn. Så där. Och tanken har jag tömt. Oh ja, så vi börjar med nytt ren bensin. Sen då, vi ska starta upp den. Ja, vi låter väl den här bensinkranen sitta kvar här. Gör vi. Det kan vara bra, då kan man faktiskt tömma förgasaren på vintern. Men jag stänger den och kör den tom. Så vi låter den sitta. Men vi kanske ska öppna den. Så när vi fyller i bensin, då vet vi att det kommer dit. Kan vi lika väl sätta dit det här också.
Den var inte ådragen, nej, det var den inte. Men vi drar åt tanken. Det var ju samma längd på allihop var det. Ja, jag tyckte inte riktigt hållna. Stämma överens. Jo, vi provar det. Se om jag kan lyckas och... Det är ju... Dum konstruktion. De skulle kunna öppna under här som jag trodde det skulle vara när jag fick isär det. Där. Här var den jag letade efter. Så där. Sen hade vi bensinmätaren. Den har vi här. Den gick bara raka vägen dit. Men det gick den i där. Om jag skulle vilja dra den. Det tror jag vill. Jag vill. Så där istället. Så där. Nu sitter den skyddad på allting där. Ja, då häller vi lite bensin då. Det räcker nog. Nu när vi har kommit så här långt och har kopplat in tankmätaren, då ser vi väl om den funkar. Ja då. En stiger sakta. Vi provstartar. Startar bra. Och jag har öppnat för bensinkranen. Då kan vi väl nästan börja. Ja, får se. Vi ska väl på med skyddet på tanken. Och sen ska vi försöka att vi hittar någon skruv till den här. Vi kan få fast den. Så allting sitter fast. Ja, vi sätter på skyddet över. Och så får vi kolla på den. Men vi får på den här då. Den kom ju av därifrån. Ja. Kan vi slänga på det där igen så inte det luktar så mycket bensin. Så det är jag. Patroten är väldigt försiktigt. Så. Så. Får vi se så alla de här sitter där.
får vi se om jag kommer ner med de här. Man kommer ju inte ner med fingrarna. Det är det som är problemet. Det var en. Ja, det var nummer två. Sen ska de här dit. Så där ja. De här ska jag dit också. En. Oh. Så där ja. Ja, då var den här delen klar. Får vi se om vi får på de här. Ungefär hur det ska sitta. Och vi ser om vi får ihop någonting av det här. Som jag förstår, då är det ganska länge sedan det här var isärplockt. Så jag tror, eller jag ser, att det fattas ganska många sådana här byglar. Överallt. Så det ska bli intressant att se hur mycket vi får ihop av det. Där har vi ingenting som passar. Jag ska se om jag hittar någon. Ja, då har jag försökt att leta och leta och hitta grejer och sätta fast det med här luftintaget har vi satt fast också. Sen verkar det att fattas en bygel eller någonting över här. Men ja, de hittade jag som satt där för den var uttaget. Sen andra sidan. Ja, där sitter en liten annan modell där. Där sitter den fast. Där sitter den fast. Där fattas bläcket på insidan. Och lika där. Och jag hittade ingenstans. Jag har kollat i ja, alla ställen jag kan se var det kan vara någonting. Så att ja, där fick jag i en skruv också i alla fall. Så det är väl egentligen bara att sätta dit sätet. Den sista lilla delen. Så det är dags att ta sig en provtur tyckte jag. Det tyckte jag att vi har förtjänat. Då får vi se. Jag hoppas att det funkar. Ner med bromsen.
Ja, så det. Jag är nöjd. Funkar hur bra som helst. Ja, jag får ju säga, jag är jättenöjd. Jag har faktiskt varit ute och provkört innan jag spelade in. Och då där satt det ut 130 huvudmunstycken i förgasaren. Jag tyckte inte riktigt jag fick den till att gå. Visst, den gick bra, men jag vet att en 500 kubik ska kunna ge lite mer. Så jag satte dit 150 i huvudmunstycket. Och jag får säga, jag kände skillnad. Den får lite mer bensin, men den blev väldigt mycket snabbare. Och tog jag bort locket på luftburken, då hände det grejer när man drog iväg med den, gjorde det. Den var riktigt rolig att åka på. Men det låter ganska mycket om man åker utan locket på luftburken. Så att man skulle kunna sätta på en lite större slang på luftburken för att dra undan lite. Då tror jag det skulle bli en riktigt rolig maskin. Men nu sitter det 150 huvudmunstycke. Och som sagt, jag kände stor skillnad. Men gillar du filmen? Glöm inte bort att ge den en tumme upp. Kom igen! Ja, gör det gick ju hur bra som helst. Nu funkar den precis som den ska. Ja, jag är nöjd till 100%. Det är det jag känner, att den är fortfarande lite dum när man ska ut av växeln. Då vill den gärna fastna ifrån hög till friläge, om man säger. Den vill fortfarande lite dum det. Men jag har läst att de har jättemycket problem med dem. Men det andra med att rätt visa rätt instrumentbrädan, vilken växel som är i, det funkar. När man trampar ner bromsen och ska i backen, det går hur lätt som helst nu. Ingen problem. Så att jag är 100% nöjd. Och så var det här med huvudmunstycket. Jag böt ifrån 130 till 150. Och den går så mycket bättre nu, gör den. Så att har du en sån här maskin, då rekommenderar jag absolut att byta till ett munstycke som är lite större. Det har säkert någonting med avgaskraven eller någonting att göra. Men den förbränner ju mycket bättre. Gör den inte det? Jag tror det. Vi säger så i alla fall. Men det var en helt annan maskin var det. Så att jag är nöjd. Och som jag sa, gillar du filmen? Glöm inte bort att ge den en tumme upp. Men ja, då är det dags för mig. Önskar en fortsatt trevlig dag. Då blir det hej då!